Hej kära vänner, igen är det dags för en sån här lite längre film där jag vandrar runt i hela butiken för att ge er en bild av vad som finns och sådär. Det som inte finns, det kanske beror på att det inte syns, eller vad säga. Det kan man ju packa till någon väska. Vi skymtar lite ukulele, ukulelebasar, finns även någon kontrabas här. Det här är bashörnet med ett 40-tal basar brukar det vara och lite förstärkare. Större riggar har jag sällan på lager, det står en dubbelhalsad. Och här är ju den avdelningen som rör sig allra mest, alltså västerngitarrer med inbyggd mikrofon. Ja visst. Och elgitarrhörnet, har ni hört talas om G&L? L står ju för Leo Fender. Det har jag alltså gjort en extra satsning på. Finns ju både Telecaster-modeller och Stratocaster-modeller. För att får man inte säga, de heter ASAT och Legacy eller Comanche eller någonting sånt. Vox och Peavey är ganska nya märken. Hagström försöker ha någon hemma av varje modell. Och ett antal budgetgitarrer. Du kan hitta en gitarr för en tusenlapp. Du kan hitta lapsteel, du kan hitta dulcimer, oktavmandoliner, banjosar, trubaduranläggningar har jag satsat lite extra på. Och då är väl New X som står här, en skönhet, en av de allra främst. Direkt importerade klassiska gitarrer från Rumänien, alltså de är skitbra. Ett kolumn- och högtalarsystem, de hittade från Lem, 6300, det tycker jag är rätt pris. Skolgitarrer, 7-800, fullstora, de en kontrabas till. Hemstudiohörnan har ju fått ett riktigt lyft när jag började med AKG, Soundcraft och JBL som är grunden i det hela. Sen kan man hitta ett billigt ljudkort från ProDipe eller MidiTech. Så grejer finns, större mixerbord för er som vill spela in många kanaler i taget. För det är ju USB på den där, finns också. Slagverk, trummor, hej och hå. Monitorer. Här har vi skrammelhörnan. Lite av det mesta, det skymtade förbi en Citra där, så man kan hitta något vintage också. Nåja, det var en snabb titt. Vi knallar ner för trappen och passerar axelband och såna saker och en hammar dulcimer. Här finns det konstiga saker i hörnerna som inte finns någon annanstans. Åh, ett konstverk. Casio har jag slutat med. Och istället så har jag fyllt på med Medeli. Och den ständig rörelse i denna avdelning. Packade upp igår några riktigt tjusiga elpiano här. 12 och 9 kostar de här, men de är värda det dubbla. Bör jämföras med det allra bästa på marknaden. Keyboards och stagepiano, det finns ifrån 2095 riktiga stagepiano. Begagnade noter. Och jag backar vidare via den här vintageväggen med icke till salu gitarrer. Den ska ut till mitt museum sen. Lite noter finns det hemma av det viktigaste. Ja, lite begagnat kan dyka upp en fuling för en 500-ring. Så kan det vara. Lite begagnade dragspel, vi har passerat nya dragspel i rummet innan. Studioeffekter. En portastudio, vad heter det? En sån här ADAT hårddiskporta. 24 kanaler finns där. Diverse aktiva monitorer, trådlöst ifrån GTS. Och såna här saker som man liksom bara måste packa in någonstans. Bastubor. Begagnad liten sånganläggning, Behringer står det där. Vad är det här då? Wow, säckpipa. Ett par slutsteg, här har vi saxofoner, trumpeter i väskorna, jag har något 30-tal trumpeter. Små ljudanläggningar, monitorer, stativ, högtalare, mixstativ, begagnad mixer. Tillbehör till blåsinstrument, det är munstycken och rörblad, ligaturer och munstycken, ja. Trumpeter, och här uppe har vi ju diverse nerpackat flöjter, tin whistles. Ett par subbar 18 tummar därifrån, vad heter de? PD. Kablar, tillbehör, småskoj med flöjter och trummor, väskor till i huvudsak dragspel och musikerväskor.
där hade vi ju faktiskt lite noter och mera axelband. Vi är inne där kassan finns och min verkstad här bakom. Här finns ju vridputtar, tillbehör, prowinder, små ukulele, mandoliner, trumstockar och allt sånt där smått. Ja, man kan alltid fråga om just den där pilledutten som just du saknar. Jag samarbetar med Vasa Kredit. Ifall pengarna skulle tryta just nu så går det att lösa en kredit där. Det är kortbetalning annars, eller Swish, eller euro eller dollar, vad du trivs med. Det går alltid att lösa det där. Fakturor är bara till kända företag och kommuner. Nå, det var snabbvisningen. Nu ska jag inte babbla mer. Välkommen att skicka din förfrågan. Alltid tidsbokning. Alla dagar, alla tider. Helst på sms dagen innan. 0708 85 75 72. Välkomna till Sveriges mest spännande musikaffär. Sveriges mest centrala. Mitt mellan Stockholm och Göteborg. Tjing tjing!